I denna film berättar Hans Andersson för Henrik Nilsson hur kalkbränningen går till och om minnen från när man brände kalk i Butle på 1950-talet när han var ung. 1989 tog Hans initiativ till att återuppta kalkbränningen i Butle och tillvarata de kunskaper han lärde sig om hur det går till när man brände kalk vid socknens kalkugnar. Henrik Nilsson är murare från Skåne och driver ett företag i vilket han arbetar med restaureringen av kulturhistoriska värdefulla byggnader. Henrik har ett stort intresse för kalk och har målsättningen att starta bränningen av lokal kalksten i Skåne. I september 2011 deltog Henrik i bränningen av en kalkugn i Butle och passade då på att intervjua Hans om hans kunskaper om kalkbränning. När det gällde kalkbränning här förr, hur gick det till? Ja, jag var inte född den tiden. Nej. Så det vet jag inte mycket om. Men det var som vi har pratat om den här arken. Det var var boende markägare hade sin kalkon. Okej. För i Butle det är en liten socken. Och som jordbruksbygd är det magre markar då. Men i gengäld så hade markägaren gått om skog, dålig skog. Och sen hade han gått om sten, för berget ligger nästan i dagen här i Butle. Ja, så det hade de som extra knäck då. Okay. För Butle är ju en liten socken. Och det var en arkeolog, Dan Karlsson, 88 gjorde en inventering och då hittade han resten av 36 ugnar i den här socknen. Okay. Så det var nästan varenda markägare hade sin egen kalkugn då. Så de gjorde bara det på fritiden eller som en extra inkomst? Det var eller? Som extra knäck det. Ja, alltså just det. Ja, ja. Man brukade de göra till sig själv eller de gjorde de gick nej, ihop? Det kördes sen härifrån. Det mesta skulle jag tro kördes till Klinte och skeptes ut därifrån till både Stockholm mycket och till Danmark gick det mycket kalk. Tyskland gick mycket kalk den tiden. Så det var... Ja, de har bra åtgång. Och du kan bara tänka till all det Gotlandskyrka var kalk det gick åt till. Just det. För det är över 90 stycken på en helig ön då. Ja. Och det, man tog inte kalket från fastlandet? Nej, eller? Nej. Det brändes. Brändes här? Ja, ja. Så... Ja, nej, det är en gammal. Och... vad jag har hört, den äldste ugnen. Men om det var ugn eller kalkmile, det kan jag inte säga. Den ligger på Torsborgens södra lucken och den är daterad till 1100-talet. Mm. Och många gotlandskyrkor är byggda på 1200-talet. Så kalkhanteringen, det är gammalt. Just det. Men förklara hela för mig, hur kom den på det? Ja. Det har jag frågat många men aldrig fått ett svar på. Nej. Nej, det är svårt. Men när du var ung och sådär, var det någon som gjorde det mer i stor skala då? Eller? Ja, då började mer. Det började nog mer i större skala allaredan, vad ska jag säga då? Början av 1900-talet. Vi hade en kalkgubbe här uppe i Butle. Han hade två ugnar uppe i Skvals på vägen söderut. Okay. Och sen hade han två ugnar norr om stan. De ligger där norra änden av flygfältet. Det finns visst några rester kvar av dem med. Men han fick inte hålla på där när han fick flygfält i ordning då. Okay. När han byggde ut det.
Så då försvann all den här hembränningen den tiden. Just det. Ja. Men det, ja, var och en är tokig på sitt vis. Det är sant. Och här i Butle var det jättemånga ugnar här också. Du nämnde hur många. Ja, 36 ugnar det finns här, så då. Precis. Men de var ju inte igång allihop samtidigt, skulle jag tro. Nej. Utan de lades väl ner att ta hand där med när det började bli... När jordbruk började ta lite annan fart och moderniserades lite och utvecklingen har ju alltid gått framåt. Ja. Men det var ett, det hände det på 50-talet på vägen åt Eitlem, då hade vi en gammal schaktung där så då. Okay. Som var byggd på Helleberga. Det var en bond som var ägare. Sen sålde han det område till jag tappar ord ibland, så till Stråverken sålde han det. Och då fick den för sig att det var rasrisk för den ugnen. Så det sprängde kron 55 skulle jag tro omkring. Och det var ett jävla helgerån. Okay. Bara. Mm. Men det var väl det, de var väl rädda att det inte skulle bli någon konkurrens då. Ja, just det. Därför ska han bort. Ja. Och det var en gammal fin schaktugn då. Ja, okay. Ja. Men vilka var det som drev ugnarna här omkring? Ja, det var... Jag kom till Butle 54 då. Så det var för min dag, men... Ja, det var en... På andra sidan Skogsvägen ligger en ugn, och jag misstänker att det var Lavingsugn, så då. Eller om det var någon av Dahlgrenerna som hade en. Och den här, det var Nis Valbysugn. Ja. Ja. Så det, och hem mitt emot mitta, på andra sidan asfalten, ligger en ugn. Och bakom lagorn ligger en ugn, så då. De låg jäkligt tätt. De låg väldigt tätt. Så hade du bara en bit mark med lite skog på, så byggde en kalkon. Ja, okej. Okay. Ja. Vad jag förstår. Ja. Vilka var det du berättade innan? Att det var någon som drev rätt så många ugnar vid ett slag här. Ja, det var han Kalkolle det. Ja. Ja. Och där... Kan du säga, han hade två ugnar, de låg emot sig. Och där skulle en gubbe, de gick 8 eller 12 timmars skift. En gubbe skulle sköta båda ugnar. Samtidigt? Ja, och därtill ska han såg veden då. Okej. Okay. Ja. Och man hade inga motorsåg då? Nej. Du hade en vanlig gammal bågsåg. Det har vi haft en hängande där. Men den är borta. Ja. Nej, han hängade där inne. Sån såg hade du bara. Ja, just det. Han var vanlig bågsåg. Ja. För han hade sågverk med, så han körde upp helt kvajta då. Till kalkugn, och det fick gubba såg själv då. De fick stå och såga. Och sen elda. Och elda. Körveden och elda. Och inte bara en ugn utan två ugnar. Två ugnar samtidigt. Just det. Ja. Och det var inte så populärt om de lät dem slockna? Nej, släcka slarvar du med eldningen. Och du släcker ner han under 600 grader. Då får du aldrig igång han ner så då. Då kan du bara ta din matväska och tack för det, och sen gå hem och vara glad. Just det. För då är det kört. Ja. Och då kan du ju räkna själv, den som var ägare, ung och anställd och äldre, hur glad han blev. Precis, ja. Ja. Men hade de två ugnar då som de körde hela tiden? Eller de... Han körde nästan året runt. Ja. För han levererade mycket kalk in till stan, till silikatfabriken.
de tillverkade silikattegel in i stan. Mm. Och den levererade han all kalk till då. Ja. Och sen var det mycket byggnationer, det var hembränd kalk bara. Just det. För då var inte kalken så det populär. Var tog de stenen då? Var det jättestora brott eller små brott? Nej, det, om du går i marka, det är små brott allestans. Mm. Kan hända att de har under årens lopp har tagit ut 100 kubikmeter sten. Ja. Så det är inte så stora hål. Men det är allestans i marka. Så. Ja, just det. Och letar du då i närheten av en sån där grop, då hittar du resten av en gammal ugn med. I närheten där? Ja, i närheten. Hur bröt de den stenen då på den tiden? Det var med spette. Ja. Järnspett. Jag har ett spett hem. Det var egentligen synd att jag tänkte ha det med, men jag tänkte det är ingen som är intresserad av det. Den kallas för länsman. Ja. Och ett sånt spett väger 25 kilo. Oj då. Det bröt de sten med. Ja. Bröt man det hela året eller bröt man vissa perioder och samlade ihop? Det var väl när du fick tid över. Ja. Det var, bonden hade sin kalkung som extra knäckta. Ja, just det. Och var det inte ved så var det sten och staplade in och förbered till våren då. Ja. Och han, du sa han kalkulle, hade han hjälp av bygdens folk då, lantbrukare som hjälpte han? Ja, du vet, han var den största arbetsgivaren i Butle på 50-talet. Jaha. För dels hade han ett rätt stort sågverk. Och så drev han kalkona här i Butle och drev dem i stan då. Ja. Så han var stora arbetsgivare. Han. Ja, just det. Och sen, ja du vet, till skogen. Han köpte in rotposter, bandar och det skulle huggas för hand då. Ja. För då var en motorsågen. Nej. Och sen skulle det köras ut med häst och släde då. Ja. Så de som inte jobbade han på sågverk eller i kalkugn så var det med skogen. Ja. Var det så att man tog allt bränsle eller hög allt bränsle på vintern? Ja, och all ved skulle vara huggen till mars månad, annars gick han inte hjälp med. Nej. Det var ett riktmärke där. Ja. Jo. Annars då var du en dålig husbonde eller om du inte hade vedtraven i ordning. Ja. Och den tiden då röjdes upp varenda gren i skogen så då. Man tog tillvara på allting? Nej, till tummen. Ja. För det gick till kalkungsved så då, grenar med. Det också? Ja. Det var några prima ved till kalkungen. Och han rev många kåkar, många torp här i Butle, så då. Tre torp. Okej. Okay. Som, ja, de folk flyttade och övergav sina hus då. Och var det tre, då köpte han in dem och rev dem till kalkungsved. Så han köpte ödegårdar? Ja. Ja. Till exempel gamla, var det metodistlokalen låg uppe i socken, den rev han till kalkungsved. Okay. Sen hade vi ett hus här nere för de här, ja det var EUGT-lokal. Jag visste nog att det fanns någon EUGT-are i Butle, men det måste väl ha finnas. Den rev han till ved, så ja. Ja. När föreningen dog ut. Ja, just det. När den fick smaken på godsgåvar. Det var ingen som protesterade jättemycket när nej, de var tvärtom glada. Det var så, ja. Tack och lov. Ja, nu lever vi i ett fritt land. Hur kom du i kontakt med kalk-Olle? Ja, det var i och med att jag flyttade hit till Butle. Ja. För tidigare jobbade jag på byggen vid en Björkman i Lye. Men du vet, den tiden existerade ingen bygg av vintertid. Mm.
Lagårda skulle vara färdiga till oktober månad, juni skulle in. Ja. Och bostadshus, de skulle vara färdiga till jul, för då skulle du flytta in. Ja. Så ifrån bygga dem var så färdiga i början av december. Och sen kom de aldrig igång förrän fram i mars månad. Ah, okay. Och däremellan, förstår du, då fick vi stämpla 36 dagar bara. 36 dagar? Ja, fick du gå och stämpla om du var med i facket. Ja. Och då hade du 18 kronor dagen. Så det var ingenting att välja på. Det var bara att få tag i en rotpost och så hugga då. Ja. Ja, för att överleva vintern. Ja, just det. Ja. Nej, det var lite hårdbod då. Ja. Var det det? Så det var genom veden som du kom in där? Eller? Jo, jo. Ja, det kom jag allt in. Jag var väl inte med nog 15 år någonting. Ja, det kan vi räkna ut det. Jag var fan tamme bara 13. 7, 6, 13. På den vintern. Farsan jobbade också på byggen och var arbetslös, så då fick vi en post och hugg för kalkål här uppe i Botle då, till kalkungsved eller metaved. Ja, just det. Och var kväll vi cyklade hem till Etelhem så passerade vi hans ugnar då. Ja. Och var det så att det var folk där, de eldade, då började alla redan bli nyfiken på det här då. Ja, ja. Och är du tillräckligt nyfiken, då blir du ännu mer nyfiken. Då. Just det. Ja. Så när ni hade levererat veden och körde hem så smet du in om det? Ja, just det. Ja. Ja, och då smet man in förbi och skulle prata med gubbar och säga. Och... Just det. Ja. Så 13 år gammal så började du... Ja, då fick man bara i skogen. Då. Ja. Ja. Och sen smet du in till kalkugnen? Ja, på hemvägen. Ja. Ja. Och sen... Jag var väl 18, då började jag uppe i Bungenästa i stenbrott där. Och men då var jag nej brott och slog och lastade sten då. Ja. Då var det var gubbe hade sitt påhugg, de sa då. Okej. Okay. Ja. Så du har jobbat i, och ta fram sten också? Ja, ja, ja. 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 Jag följer med hela vägen i stort sett. Ja, och sen... När jag började på bygga och började som murare, då fick man använda kalken med då. Så har du varit med på hela resan? Hela kedjan egentligen. Då. Just det. Ja. Hur fick man reda på att, hur man skulle hugga kalken? Var det de äldre som sa till dig att nu ska du göra så här? Ja, hur man skulle slå kalken. Nej, jag tänkte hur man skulle när man bröt stenen. Ja, nej, du, där uppe, de sköt storskott, bolaget sköt storskotten. Och sen den blocken som, det fick du sprätta själv då. Ja. Med bara en liten bit dynamit och en tändhatta. Okej. Okay. Och då började man en 10-12 sten då. Ja. Som man tyckte var för stor att stå och slå med släggen då. Ja. Och då laddade man dem där och sen hade man det 12 stubintrådar med tändare. Och så tände man en stubintråd och den fräsade så fan då. Och så tände man andra med. Och sen var du kut med den laddningen i näven och stoppade i all hål du hade. Okay. Och sen huxade jag ner bakom vagn man lastade i då. Ja. Och det gick bra? Ja, ja. Ja, jag lever ändå. Ja, precis. Det måste ha gått bra. Det, så. Ja. Ja. Ja, spännande. Ja, ja, det hade varit så då. Och det var därför när man började bli äldre och fick tid, det här började. Fan om vi inte skulle få igång en ung i vårt län. Ja, ja. När slutade den här kalkull, var han en av de sista? Ja, han var sista man han. 55, om jag inte minns fel, lade han av. Okej. Okay. Ja. Och sen var det ingen som sen var det bröt eller? Sen var det Axel Säckkalk som gällde bara. Ja, just det. Ja. Och... ja.
Men sen sa du att sen så gick du och funderade och tänkte att... Ja, ja, tankarna finns hela tiden, men det finns tid, så då. Mm. Men när man blir äldre och börjar lugna ner sig lite. Man har väl varit en arbetsnarkoman egentligen. Mm. Men sen... Och det var Dan Karlsson egentligen, den arkeologen som satte en fot i häcken på middag. Det behövs ibland. Ja. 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 Och då fick jag gubba med mig. Jaha. Och sen fick jag, men det var mycket krångel först, för det här var kulturminne. Okej. Okay. Och då ska jag tillstånd och få renovera det, och då ska du ha markarrende, unga markägaren, och det var mycket papper för att få sätta igång med något. Men då var ni ett gäng som... Ja, då var vi ett gäng. Vi var till och med 12 gubbar, ja, som var intresserade. Det var en jäkla aktivitet den här omkvällen, alltså då. Ja. Men det kan inte ha varit lätt, för då visste ni egentligen inte hur man skulle göra. Ja, med bränningen, ja, eller? Unga, ja, vi hade en gammal gubbe med, Erik Norbar. Han har varit gammal kalkbrännare då. Ja. Och lite hum hade jag om det. Och han hade mer, men han var gammal och orktig. Han hade var lite sjuklig med sig. Och så. Men vi hade mycket nytta av han. Ja. Han berättade liksom. Ja, ja. Och så kom du ihåg vad du hade sett. Ja, vad jag hade sett. Gubbarna hade berättat. Och sen var det en, han bodde inne i Visby, Borre Johan. Han var född här ute i Botle. Han hade jobbat uppe i Kalkåle med då. Ja. Och han blev med i gänget. Ja. Så det är inte en envis, den andra eller den tredje. Just det. Ja. Men var ugnarna kvar då, eller de var raserade? De var raserade. Det var de, ja. Ja. Den här, det var bara eldöppningen. Valvar var elda. Mån, ja, som var kontakta. Okay. Eller hej. Den men andra, det hade vi en grävmaskin och fick gräva gjorda. Ja. För det växte till och med tre in i ugn. Det var så pass, ja. Ja, ja. Ja, den sist bränningen i här ugn, den lär ska ha varit i början av 1900-talet. Då. Ja. Och så renoverade vi 88, eller var det 89? Ja, just det. Det är 80 år som nästan hade stått stilla. Anstått och förfallet. Ja. Men hur visste ni att hur ugnen skulle vara då, om den var jätteraserad? Ja, det visste man. Kalkålles ugnar, hur de såg ut. Ja, okej. Okay. Ja. Så tittar ni på någon och sen så... Ja, ja, ja. Ja, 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 man är tvungen att vara nyfiken. Det måste man. Ja. Och sen så var ni ett gäng som började dra igång. Ja, meningen var ju egentligen det att vi skulle göra en ugn i ordning i socknen. Ja. Var min tankegång. Och så brann en ugn och sen fick det väl vara bra då. Ja, just det. Men då kom det en gubbe när vi brände. Och vi kom och sitta på en bänk och snacka. Och då sa han det. Han var boss för ett större bolag här på Gotland. Ja. Jag vill inte nämna något namn. Och då sa han som så. Ja du Hasse, det hade varit roligt att ni har tagit upp det. Ja. Men en sak ska du veta. Det får jävla inte bli någon konkurrens det här. Och hade han inte sagt det orden, då hade det bara blivit en ugn. Men min tanke med en gång det var du, det där ska vi bli två. Ja. Man har varit lite så små i lag när man har kommit bit ett högdjur på baksidan. Så ja, just det. Och sen hade det bara rullat på. Ja. För det är dock 89, det blir 22 år nu det. Ja. Så det har blivit lite kalk av. Ja, just det. Och då i början så var det han den äldre som berättade lite grann, och sen så tänkte ni efter hur ni hade sett de hade gjort. Ja, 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 ja.
Men hur visste ni att hur man skulle elda och så där? Fick ni prova fram eller? Ja, det sa sig nästan självt så då. Ja. Eldningen. Att det är bara först skifte. Vi har alltid jobbat åt timmars skifta, tre skift. Ja. Och jag har alltid tände, för jag har bott närmast vid de andra hade sin jobb då. Okej. Okay. Så då har jag bara sex omgångar och sen elde försiktigt den fyra första timmar och värm upp ugn lite och sen ökar du bara. Och du kan aldrig öka för mycket, utan det är bara att stå på. Så fyra timmar först lite försiktigt? Ja. Och sen, sen står du på så mycket du bara kan. Ja. Det är bara elde. Själv är du elde. Ja. Ja. Och så rak ut asken ibland. Ja. Och nej, det har varit intressant alltihop. Och det mest intressanta är det att man kommer i kontakt med så otroligt med folk. Så då. Ja, just det. Och olika åsikter. Hela tiden. Hela tiden. Jo. Men, Elda, men hur när man lägger in kalkstenen i ugnen, lägger ni bara in den i en stor hög eller? Nej. Nej, nej, du delar in. Ugnen är ju rund in i. Ja. Du delar upp den liksom i fyra tårtbitar då. Ja, nere i botten. Nere i botten. Ja. Och de tårtbitar, de är lite högre än vad eldlocken är där då. Ja. Men längst ner i botten, det ställer du. Förr då använde de gråsten, den var ju staplad på. Men gråsten, han blev varm, han kan brista, sprick sönder, dels i. Så då började vi med, vi fick tag i eldfast tegel, 3 tum. Eller 3,5 tum tjock de ja. Och ställ den på högkant för de tål värmen. Mm. För du ska ha gångar. Eldgången har du här, sen ska du ha öppningar in under tårtbitar så elden kommer in allstans och värmen då. Så då har ni en stor eldgång in i mitten ja. Och sen så en tvärgång där. För att värmen ska komma ut ja. Den vägen. Men, och så även under alla stenarna då? Ja, just det. Ja. Mm. Och sen när du kommer upp med det tårtbeta upp över eldlocken där då. Då sätter kila kallar vi det för. Det är lite större block. Du staplar över eldgångarna då. Zigzag. Ja. Och att ni kollar upp och ja, så de står stadigt. Ja, just det. Ja. Och sen staplar du in bara. Ja. Och de ska och ner i botten hade vi lite stor sten, men sen blir det mindre och mindre. Och upp längst i toppen där de inte tar en knut ner i stort sett. Men varför har ni stora där nere och mindre? Ja, det är alltid varmast i botten då. Ja. Och bara för att få dem genombrända, ju högre upp i ugnen ligga där. Så blir de mindre och mindre där? Ja, just det. För att få med alltihop. För man vill ha så stor utdelning som möjligt av en bränning där. Just det är klart. Ja. Och där fick ni tillverka de stora tog ni? Ja, det fick man passa upp när man bröt sten så då. Ja. Och så sorterade och ta var på dem som var en meter långa och en 40 höga och en decimeter, 15 centimeter tjocka då. Och det blev de som ni kallar kilar? Det blev kilar, absolut. Ja. Ja. För man vill inte ha kilarna för stor heller, för då blev det mindre mängd i kalkon då, med sten. Okej. Okay. Ja. Var det detta som du hade sett hur de hade gjort det här? Eller? Ja. Det kom du ihåg? Och sen Borg-Johan hade jag varit med längre än jag då. Ja. Så det visste han. Och sen fick vi prata med Erik Norrberg, då fick vi ännu mer upplysning där. Och det var liksom så man gjorde här? Ja, just det. Ja, det. För här på Gotland, där har nästan var socken haft sin modella instapling. Jaha.
Jag kommer inte ihåg vad det var på. Ja, det var till och med, var det inte Heinum? I var torrt bit satt de ner en torr trästam där, en stock. Ja. Ändå ner i botten. Ja. Och när de hade eld ett dygn, då tog den stocken eld ja. Och brann upp. Då blev det som en extra skorsten där då. Mitt i de där torrtbitarna? Ja, mitt i torrtbitarna. Alltså. Ja. Ja. Men det har ni aldrig använt? Nej, nej, nej. För då hade... Nej, det hade de aldrig använt här. Varför de hade norröver på Norrgotland. Men det kan vara med hårdbränd sten där kan hända. Just det. För ni använder lokal sten. Ja, just det. Ja, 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 vi fick ju köpa marka av sockerbruket när de la ner då. Ja. Danesco. Ja, okej. Okay. Ja. För de hade så fin kalkhalt i sin sten då. Ja. För vi tog, var ni och tog prova där och lämnade till Cementa på analys då. Ja, ja, vi kollade där. Ja. Ja, så vi skulle se i vilket hörn var sten låg henåt i det gamla brottet. Ja, brottet där, ja. Mm. Så, ja, nej det. Här gått bra. Jag tänkte de här kilarna då, och sen så började ni elda först försiktigt och sen så hårdare och hårdare. Sprack inte stenen så alltihop och bara rasade ihop? Jo, då kom du ta matväskan och gå hem. Och tack för det, ett jävla bra jobb. Ja, just det, just det. Ja. Ja. Så då skulle man stapla det så det inte trillar? Nej, ja. Och sen när du eldar skicka in vedträna, att du inte skickar dem snett uppåt och... För att kilar skaren andra dygnet då. Ja, ja. Att du spräcka en kil med ett vägträd. Slå in träna. Ja, ja. Ja. Så. Ja, man ska vara både hårdhänt vid eldningen och försiktig. Ja, just det. Ja. Men är det så att, sen är det bara till att elda? Hur länge eldar ni sen? Det är tills ugnen är färdig håller jag på att säga. Ja. Men det ser du på sten uppe. Det tar 3 dygn normalt om du har eld bra. Och då ska man elda varenda minut? Det är bara att stå på det. Ja. Det är inte någon tid över. Nej, ja, just det. Nej. Det är väl det som är det värsta om det blir många besökare. Ja. Som hindrar eldgubbarna. Okej. Okay. Ja. Mm. Det är många som är nyfikna. Ja, ja, ja. Ja, ja, det har varit det. Ibland har jag varit det. Kom helbostlast, alltså då. Jaha. Ja, ja. Har ni haft kurser och sånt också och försökt lära ut? Nej, eller? Nej. Nej, nej, det är ingen som vill, så då. Det är för jobbigt. Ja, nej, okay. Du vet, dagens folk, det ska vara... Allting ska gå snabbt och ge stora pengar. Okay. Det här det är med kulturjobb egentligen. Just det. Men och det roligaste tycker jag, det är att göra det här i ordning ifrån en ruin utan en kron i bidrag från något jävla håll. Ni har inte fått någonting? Nej, vi har inte sökt heller så då. Det har bara varit den där känslan. Det har varit känslan. Nu ska vi göra en ugn i ordning. Just det. Ja. Men du sa det här att Man ser när ugnen är färdig, men hur ser man att ugnen är färdig? Ja, dels ser du på röken. Och vi ser att tredje natten, då börjar det komma upp blåvioletta lågar ur ugnen, upp i toppen. Då. Ja. Och till slut så ligger det som en blåviolett dimme över hela ugnen. Dansa där så. Ja. Och sen fallna den bort, då tar vi prov så. Ja. Ta en sten i nypa och gå ner med bara och lägga en vattenhink där. Okej. Okay. Och då får man inte vara värmekänslig på fingrarna? Nej, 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 nej. Har ni någon slags tak på någon gång eller det är bara stenarna längst uppe hela tiden? Nej, nu när ugnen är färdig,
då lägger vi på ett plåttak då. Ja. Och sen är ja, det är bara fall om det skulle bli regn på natten. Ja. För den får inte ligga med i ett dygn, sen ska han plockas ur sig då. Ja. För får han ligga längre, då ramlar stenen och faller stenen sönder. Bara av fukten som och, är i luften? I luftfukten. Ja. Och då får du det med i hel, så när i botten det blir pulver, då får ett helsike att plocka ur den. Just det. Men dyker du in i ung dygn, äter du av släckan, varmt är det. Varmt är det. Men sten håller och plockar ur sig då. Då är de i ungefär samma form som ja, du har satt in. Ja, de är precis som du har lagt i dem. Ja. Ja. Då håller, då kan du stå, då står man in i ugn och plockar ur dem så. Ja. Ja. Det är varmt de fattar det. Det är men det är också så som du sa att så gjorde de förr också. Ja, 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 ja. För ju längre han fick stå, jäkliga blev det att plocka ur bara. Just det, ja. Den föll sönder till den pulver. Den föll sönder till pulver. Ja. Ja. Och sen lägger vi det i plåttunnarna som står där då. Ja. Och så tätar lock på. Att inte luften kommer åt. Ja, just det. Ja. För då luftläskas han igen då. Ja. Så den ska vara... Om den så står ett helt år så ser stenen ut precis som när du plockade ur den då. Just det. Ja. Och när läskar ni den sen? När släcker ni den sen? Ja. Läskar den. Ja, då. Läskar den, ja. Med vatten då. Ja. Ja. Där har vi två stora... tunna hem, det går 600 kilo i var tunna med en omrörare i det. Ja. Men för läskade han kalkull också eller han nej, han sålde han, det han i... sålde packstenen. Packstenen. Ja, ja. Ja, det sålde han. Ja. I plåttunna med det. Ja, just det. Ja. Som man hem tillbaka sen ifrån byggare. För att använda nästa gång. Ja, ja, ja. Men stenarna, är de lite lättare då? När man ja, ja, det är bara halva. Den här ugnen går i 23 ton sten. Då. Ja. Men när du har plockat ur den, då är det bara 11 ton. Då. 11, ja, ja. 12 ton. Den lättnar med 50%. Det är halva vikten där. Ja, halva vikten. Ja. Ja. Och hur var du med när man släckte oss, så sa du var byggare också, var du med och släckte kalken då på bygge också? Ja, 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 det fick hantlangaren släcka det. Ja. Ja, man fick börja som hantlangare. Ja. Och då fick du lära dig läsa kalk. Ja. Då var det en lång trelave. Men jag kantade på 20 hög. Ja. Och den var vattentät. Ja. Trelave. Och sen fick du börja bära vatten i den. Och murarna hade med, du kunde aldrig ibland bruk som murar att de var nöjd allihop. Men när du skulle läsa kalk, då är jävla var muran hjälpsam. Jaha. Och fick tippa i en hel sån där tunne med packsten. Jaha. Och helst om de såg att man hade för lite vatten. Okay. Inne i tre kare, så då. För vad hände då? Jo, då började pottla och då i det där så blev det en stor jävla klump alltihop. Och det, du hade bara en vanlig bithacka man stod och rörde med där. Ja, ja. Så det gällde att plocka lite sten efter hand om du skulle gå lätt för dig. Just det. Men en hel tunne packsten i med en gång så då. Ja, då stod de och tittade på oss. Ja, och de var den bra. Då, ja, så just ja. Det. För den tidens murar när de handlangde och de murade var bruken lite för blöta. Jaha, det är blasttiden nu. Ja. Och var en lite för torr, vad är det här för jävla björnskit att komma med? Ja. Men det var det packstenen i stora bitar som ni la i den ja, här larven? Ja, just det. Ja. Det var blocken som ja, de hade plockat ur. Ja, den var väl söndagslagen lite för att ett fat,
ett plåttunnel ska rymma mer kalk då. Och annars blir det inte så mycket i. Ja. Men hur gör ni nu? För ni sen så när ni hade bränt den och packat ur den så läskade ni den där hemma. Ja. Gjorde ni samma då eller nu när ni ska göra er kalk nu? Ja. Ja, de läskar hem vid middag, tunna står där, ja. Så jag har lite gott om plats. Och de läskar, börjar med vatten och lägga i sten, ett större plåt bord med ett badkar. Och sen är det utskärt så det är bara en, som en sarg runt omkring. Du har till stort för att sonda sten på att säga att det inte är något obränt i nida. Okay. Och några kärnar. Yeah. Och sen i det där som är utskärt och plåtbord, där ligger, det står ett badkar på marken och sen är det sol upp på, då karar ner det på så du får bort allt det löse damm och för det blir lite damm av vid eldningen då. Just det. Aske som åker med. Men hur märker man att den inte är färdig stenen då? Om ni har... det känns alla redan på vikten. Så ja. Då. Ja. Och sen när du slår sönder en bra bränd och du slår till med en hammare, då ramlar han sönder. Ja. Men får du slå två slag, då är han inte genom bränd klokt. Ja, då. Och då kasserar ni ja, den? Det kasseras. Ja. Då får han komma med den. Nej. Ja, just det. Nej. För det är svårt att komma in i sånt här bransch. Så då. Ja. Men det går jäkla lätt att göra bort sig. Det går betydligt snabbare. Det går snabbare. Mm, ja. Så därför har vi hållit hårt på det med sorteringen. Så. Ja, och det är allt en hel, det blir en del när vi plockar ur ugn här. Då. Det tjänar du på stenarna. Den är för tung till den här volymen. Då. Ja. Då åker han på sidan. Då är det kärnan i ny. Då är det ingen idé att offra tona till och ta var på. Nej, just det. Jag tänkte på det här när man har eldat då i 3 dagar. Du sa att då väntar man hur länge innan man packar ur den då? Det är bara ett dygn där. Det är bara ett dygn? Ja. Är det bara för att den ska svalna eller där är något viktigt att den får vänta? Nej, det är bara för att du inte ska bli helstekt när du går in i ugnen. Just det. Ja. Ja. Att det ska ta eld i skorna för dig. Ja, just det. Så det är ungefär ett dygn där? Ja. Då går det och kommer in. Just det. Vad du menar, även när du var liten då, vad fick du vara med på det också då? Nej, eller? Nej. Nej, det var jag aldrig med på. Nej, så just det. Nej. Du stod bara och tittade på det. Ja. Men det är inget större nöje så då. Nej, just till plockor. Nej. Är det inte. Händer det att det kan bli hela ugnar som ni måste kassera? Har det hänt? Nej. Nej, inte. De har lyckats alla. Mm. Det har aldrig varit någon. Det enda var en ung håll på att gå till helsike. Mm. För det var det andra dygnet det kom. Började regna någonting så ända in i vassen. Så, ja. Så hela den där gropen där framför eldluckan stod det vatten i. Oj då. Och hela asklucken, det var jämt upp under rosten med vatten. Med vatten, ja. Så det släckte ner, men ett av mycket om och men så gick det att få igång igen. Men det var 5 minuter i 12 det. Det var så, ja. Ja. Och det var på håret det. Ja. Men den tar 5 dygn istället. Ja, ja. Istället för 3. Så om temperaturen är lägre så måste man... Elda längre? Ja, just det. Ja. Men du måste ha upp han till närmare 1000 grader för att få sten genombränd. För smyg eldar du, då kan du elda i 14 dagar så. Ja. Får du inte en brand då? Nej, just det. Nej.
utan det ska, det är temperaturen. Och det är nästan, det är 40 kubikmeter ved på 3 dygn då. 40 kubikmeter? Ja, ja. Går det åt. Och vad använder ni för ved då? Är det... Det är vad som helst. Det är vad som helst, ja. Vi köper, ja, nu vi ska jag en seg för jag gått ur på grund av ålder. Får jag ta pension när jag passerar då till. Du gjorde det? Ja. Då tar jag pension. Ja. Då tycker jag det kunde vara bra. Ja. Men vad var det vi var inne på då? Ja, det var veden då, vad ni använde för veden. Det, nu har vi hade med egen skog då, till hugg i. Mm. Och ibland har vi köpt massa ved av någon bonde. Mm. För det kan du elda med var ved som helst. Det är bara att det ska bli varmt. Ja, just det. Ja. Det kan du elda med grenar och det kan du elda med rivningsvirke. De elda mycket med farda. Ja. Och tall och gran, vad som helst. Just det. Ja. Oh. Ja. Oh. Yeah. Och sen så ska man elda då 3 dagar och sen så ungefär. Ja. Oh. Finns det någon räddning då om temperaturen har gått ner? Du sa att man ska upp i 1000 grader. Ja. Oh. Och hur långt får man gå ner? Om jag kommer under 600 grader och får aldrig igång den igen. Jo. Nej, okej, okay. Då nej. Kasseras den. Ja, då får du aldrig igång stenen igen, så då. Nej, just det. Varför, det vet jag inte. Nej. Men det är bara så. Det är bara så. Ja. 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 Så. Ja. Och sen så paketerar ni, sen släcker ni den, läskar ni den. Ja. Och sen så lägger ni den i... Tappa upp och sen är det så en hinka där då, ja. Som vi hade. Förr hade vi plåthinkar då, ja. Men de går inte att lösa nu. De är för dyra. De är för jäkla dyra. Ja. Så då är det plast då. Mm. Och den är ju lite sämre för den är omtåligare då. Ja, just det. Ja. Men det har gått bra att sända plast med på fastlandet med. Det har inte hänt någon och då att någon hink har gått sönder. Men den dagen kommer väl han med det, vid en omlastning att ett gaffelhorn går in i pallen. Men det får de nog reda på när det har hänt. Just det. Ja. Men när kan man sen börja använda kalken när ni har lagt den? Vi har hållit rätt hårt på 7 veckor. 7 veckor, så ja. Så han ska mogna, säga det. Ja. Ja. Och kalk... kalken om den ska den väga 12 hektar per liter då, ja. Som kallas för sjunkvikten, ja. Och den ska vara dryga 12 hektar för att bli godkända, ja, ja. Ja. Så det finns normer där med. Ja, just det. Ja. Men det som ni har lärt er efterhand, det var liksom inte, det kunde inte ni börja? Nej. Det blev tack vare för några år sedan. Det blev tribbel med ett företag här på Gotland. Det var den andra. Det finns 2 ugnar på Gotland. Ja. Det var den andra ugnen. Ja. Bara kasser var kallt. Mm. Och då var det en byggare. Det var Gotlandsbyggen i Hemse har tagit mycket kalk vid oss. Mm. Och då hade Gotlandsbyggen och de andra ugnen. Ja. Ja. Han är Gotlandsbyggen har fått lite fan att de använde vår kalk där som inte var godkänd. Ja, okej. Okay. Den dog inte. Ja. Och då fick ni få er kalkkolla? Ja, så då kom han en söndag. Jag plockade ihop alla delägrar. Och så hade han ett spann med sig från den andra tillverkan. Mm. Och så tog vi sjunkprova hem vid middag. Och han, byggmästaren där, han fick gå in i skåpet och så ta ett spann i högen. För det var fullstaplet, det var en 11 ton. Ja.
i spann så här. Jag sa det, ta vilket spann du vill, så tar vi prov det. Ja. Då är jag inte, har jag inga tagit ut några eller visst några. Och den hållt väl, nästan 13 hekt upp här. Ja. Men däremot tog vi prov sen på den andres kalk, men den var fan så mycket sämre sjunkviktig. Okay. Okay. Så det hade vi ingenting på. Men kan man, jag tänkte på när ni tar stenen och staplar in den, kan man se på stenen redan innan man börjar elda att detta kommer att bli bra kalk? Ja. Att ni kasserar viss sten redan då? Om du då ser på den sten där i väggen, vad han gnistrar. Ja. Du har den där med skarp horn och så i ett få tredje skift upp. Ja. Då är det fin. Ja, så okay. Ska han se ut när han är slagen. Ja, just det. Då är det fin kvalitet på. Ja. Så det ser ni redan i brottet? I brottet, ja. Oh, ja. Oh. Så det är redan där ni börjar sortera. Sortera. Ja. Den kan vi inte använda. Nej, och den är perfekt. Ja, just det. Så det sorteras där alla redan.